1-1 Robin Säski, vad tänker du om det för ditt K-gröd? Jag är väl ganska nöjd med 1-1. Vi hade en matchplan där vi skulle göra det jobbigt för Svalöv. Tyvärr fick vi ett mål alldeles för tidigt i första halvlek där när vi kommer i underläge. Men vi fortsätter tugga på med det vi hade bestämt innan. Och det ger resultat i sist. Jag tycker vi har ju något läge i andra halvlek också att göra 2-1. Även om det var rättvist med 1-1 kanske. Eller kunde ha gått med en odamålseger åt vardera håll liksom. Så ni hängde, ni var illa ute där mitten på första halvlek, yeah. När man hade chansen att göra tvåan på er och då var ni på knäna på något sätt. Då såg inte jag mycket som skulle tala för K-gröd, ingenting. Nej, men det är där har vi väl den sammansvetsade gruppen som bär oss när det går lite tyngre mot oss där. Att vi är trygga i att kunna lita på varandra och ta jobbet liksom och jobba oss in tillbaka i matchen. Och vi visste om att Svalöv vill spela mycket liksom, att det skulle bli en match där vi inte har så mycket boll. Det jag var mest frustrerad av var att vi slog bort bollen så fort vi fick den ungefär i första 30 kanske, något sånt. Och då skapar vi liksom lite irritation som vi inte behövde, men där tycker jag vi är starka och liksom håller ändå fortet där och håller 1-0 i halvlek liksom. Och ja, en kvittering, berätta om det. Ja, det är ju en intränad variant som jag har kört i Kåger. Jag har kört den innan jag kom dit. Jag var med och körde den i Svalöv. Det är väl Niklas Nielsen man ska... Vad går den ut på? Det är lite som en bandyhörna egentligen, men det är väl kanske inte så många som har den. Men vi har en spelare som löper och täcker första liksom, hoppar över och sen så skott bakom. Svårare än så är det inte. Ibland, jag trodde ju att Svalöv skulle ha lite bättre koll på det, men jag tror att lag är lite naiva och tänker att det räcker att vi ställer en gubbe ibland. Men har man bra screenare så funkar det. Annars hade väl den här matchen väldigt mycket derbykaraktär av sig också, eller brukar det vara så här tjurigt och grinigt och efterslängigt? Svalöv Kåger, det är väl det, så brukar det väl se ut. Det ska se ut så. Jag har 15 år i Svalöv tidigare. Är från Kåger från början, men jag har ju varit med i den här rivaliteten rätt så länge i mitt liv. Det brukar se likadant ut när man möter Torp, Teckomatorp då med Svalöv. Och det ska det ju vara, sen präglas det mycket av vädret idag så att det var så satans varmt. Så det blir ju trötta spelare, trötta huvuden, lite beslut emellanåt kanske som inte man ska ta allting. Men en poäng mot Svalöv är det inte många som har tagit och Precis. Nu har ni lite hugg på toppstriden här. Ja, det får man väl säga. Och vi var ju liksom... Vi var ödmjuka inför uppgiften idag att det var Svalöv som hade pressen på sig så att säga och på hemmaplan och ta 3 poäng. Så sa vi att vi ska inte bjuda på någonting och så får vi jobba på det vi får då. Och som sagt, de hade 9 segrar, en oavgjord inför detta. Så att jag är aldrig nöjd med jag vill ju vinna såklart, särskilt när vi hade 5 raka segrar liksom. Men en poäng här tar vi med oss hem till Bravallen igen. Rögeriet i Skanör har öppnat upp i ny vacker skrud. Den uppdaterade menyn erbjuder en rik palett av fantastiska smaker. Och i den nyrenoverade baren finns de exklusiva drinkarna. Allt i en klassisk hamnmiljö. Så välkommen till oss på Rögeriet i Skanör. Läs mer på rögeriet.se.